Lösningsförslag till 9, uppgift 9c. Vi har en stycken kulor och k stycken av dem är vita. Och vi ska dra två kulor och fundera vilken sannolikhet är störst. Om vi drar två kulor utan att lägga tillbaka eller om vi drar två kulor och lägger tillbaka. Och spontant skulle jag ju säga att det måste ju vara större chans att man får två kulor om man lägger tillbaka. Eftersom då kommer den vita tillbaka igen, så då borde det ju vara större. Men bevisa ska vi göra. Och då blir det så här, med återläggning så har vi ju sannolikheten för att få den första kulan vit är ju k delat i n. Det är inte samma delat i möjliga. Och så ska det ju hända en gång till. K delat i n och gången emellan. Utan återläggning, då är det fortfarande k delat i n. Första kulan att den ska bli vit. Men sen försvinner ju en vit. Så då blir ju k minus en vita som vi har att välja på. Och totalt så försvinner ju också en kula, så en minus ett. Så där ser ju sannolikheten ut för de där två kulorna. Att det ska bli en vit. Och då säger jag så här att jag tror ju att den här sannolikheten är större än den. Och då försöker vi visa det. Vi ställer upp en olikhet med olikhetstecknet. Det ska vara större än det. Och då förkortar jag lite grann här. Jag säger att ja, men här har vi ju k delat i n och k delat i n på båda sidor. Då stryker vi det. Och då får vi k delat i n ska vara större än k minus 1 delat i n minus 1. Vi kan ju fortfarande inte säga att det här är större med säkerhet. Vi fortsätter lite grann. Jag förlänger med n. Jag tar gånger n på båda sidor. Varför gör jag det? Jo, därför att då kan jag stryka där och det där. Så vi får k ensamt. Sen gör jag samma sak med n minus 1. Nu visar jag inte det här. Men det är som att vi ska gångra med n minus 1 här uppe. Och n minus 1 där uppe och så stryker vi den och den. Och det vi får kvar då det är det här. N minus 1. Där kan vi tänka sig att det är en parentes sådär. Gånger k. Och det ska vara större än k minus 1 gånger n. Fortfarande har vi ju ingen lösning i sikte här att den där är större än den. Det är ju svårt att se. Men vi gångrar in i parentesen. K gånger n, kn. Och k gånger 1 blir k. Och så hade vi minus. Samma sak här. Gångra in n, kn. Jag ställer dem i bokstavsordning. Och n gånger minus 1 blir minus n. Och här har vi nu kn, kn på båda sidor. Stryker vi bort. Oj, ett långt streck blev det. Så. Då har vi att minus k ska vara större än minus n. Ja, jag vill inte ha de här som minus. Utan jag vill ju hellre flytta över dem. Så jag gör helt enkelt så att jag flyttar över den dit. Då kommer ju det där k bli plus. Och så flyttar vi över den där. Till den sidan. Och då kommer den också bli plus. Så vad har vi kvar då? Jo, vi har att n ska vara större än k. Och kan vi med säkerhet säga att n är större än k? Ja, vad stod de här olika för? Jo, n det var ju totala antalet kulor. K var antalet vita kulor som vi hade. Och totala antalet måste ju alltid vara större än antal vita. Så därför kan vi med säkerhet säga att hypotesen som vi ställde upp från början, den stämmer. Att med återläggning är större sannolikhet än utan återläggning. Och då avslutar vi vårt lilla bevis med att göra en fin fyrkant. Och så har vi bevisat det. Så.